Organiska föreningar del 1, introduktion till organiska föreningar. Jag heter Niklas Sten och är lärare på Hälsinge gymnasiet i Bollnäs. Ja, jag har gjort en hel serie med många delar inom just organiska föreningar. Fokus är väldigt mycket på hur man ritar och hur man namnger organiska föreningar. Inte så jättemycket på egenskaper och användningsområden och så. I den här första filmen så kommer jag introducera vad organiska föreningar är och ge lite exempel och så. Och sen i följande filmen så går jag in mer i detalj på olika typer av organiska föreningar och behandlar dem en i taget, kan man säga lite grann. Men vi kör igång. Organisk kemi, det är alltså kolföreningarnas kemi. Så att organiska föreningar, de innehåller alltid grundämnet kol. Och förutom kol så innehåller de dessutom alltid väte. Och ofta innehåller de också syre, kväve, svavel och fosfor. Ibland kan det också ingå olika halogener, alltså fluor, klor, brom, den typen av ämnen. Men varför kallas det för just organiska föreningar? Alltså namnet organisk. Ja, organisk eller organism kan man tänka. Organiska föreningar bygger upp och förekommer i stor utsträckning i levande organismer. Förut så trodde man att organiska föreningar enbart kunde skapas och bildas i levande organismer. Så organiska föreningar, organismer, de begreppen är liksom besläktade så. Sen upptäckte man genom forskning att man kan skapa organiska föreningar även utanför organismer. Alltså på labbet. Och därför gäller det inte riktigt den gamla definitionen då, men begreppet lever kvar. Nu förekommer organiska föreningar i massa olika produkter. Kläder, plaster, papper, kosmetika, en rad olika mediciner, i mat och så vidare. Och en beräkning är att det finns över 14 miljoner organiska föreningar och att 10 000 nya föreningar ungefär framställs varje år. Och det kan vara nya material, mediciner, kosmetika och massa olika saker. Och när man pratar om organisk kemi så kommer man ofta in på kolväten. Och kolväten, det är organiska molekyler som enbart består av kol- och väteatomer. Det finns inte syre, kväve, svavel, fosfor och så vidare, utan bara kolväte. Så det är också ett viktigt begrepp att ha koll på det. Ja, vissa organiska föreningar behandlas inom biokemin istället. Om vi tänker DNA till exempel, proteiner, kolhydrater och fetter. Det är också organiska föreningar. Det består av mycket kolatomer och en rad andra atomer också. Och de förekommer i stor grad i levande organismer. Jag kommer dock inte i den här serien prata särskilt mycket om DNA, proteiner, kolhydrater och fetter. Utan de är så pass viktiga så jag har gjort liksom egna särskilda filmer om de ämnena. Så att de förtjänar liksom en mer fördjupad presentation för sig själv på något vis. Då. Och inom ämnesområdet kemi, då brukar man också traditionellt behandla den typen av organiska ämnen inom en särskild del av den organiska kemin som vi kallar för biokemi. För just de här ämnena, de finns i våra kroppar. De sköter allting i våra kroppar, de bygger upp allting. Så att biokemi, det är liksom kemin i levande organism, hur den fungerar. Och då behandlar man de här ämnena under det ämnesområdet istället. Ja, här har vi en jämförelse mellan organiska och oorganiska föreningar. Definitionen av organiska ämnen, då, det är lite grann det jag var inne på redan. Då. Att de innehåller alltid grundämnet kol. Och förutom kol innehåller de också en väte och en del andra atomer ofta. Då. Oorganiska ämnen däremot. Ja, dels alla föreningar som inte innehåller kol. Men sen finns det också en del enkla kolföreningar som räknas av historiska skäl till oorganiska ämnen. Och här under har jag lite exempel då. Om vi tar organiska ämnen så har vi olika exempel här. Alkaner, alkener, alkyner. Och vad det är kommer jag in på senare dels i den här filmen och sen mer i en senare film då. Alkoholer, fetter, kolhydrater, DNA, proteiner, estrar, eter, aldehyder, ketoner, fenoler, aminer, karbolsyror. Alla de här kommer jag också in på mer senare. Kollar vi på oorganiska ämnen
Metaller till exempel, de innehåller ju inte något kol. Salter, det är ju en blandning mellan metaller och icke-metaller som har förenats då, alltså jonföreningar. De räknas inte som organiska föreningar, utan oorganiska. Sen har vi vissa enkla kolföreningar, till exempel koldioxid, kolmonoxid, karbonat och karbider. De här enkla kolföreningarna, de räknas historiskt då till oorganiska ämnen. Och sen har vi övriga ämnen. Kvävgas till exempel, klorgas, syrgas räknas inte heller som organiska ämnen utan räknas till oorganiska ämnen. Kol är ett speciellt grundämne. Kol har fyra valenselektroner och kan därför skapa totalt fyra bindningar till andra atomer eller andra atomgrupper. Och tack vare det så kan nästan ett oändligt antal olika molekyler bildas. Och det är en viktig förklaring till den stora förekomsten av olika organiska föreningar. Man kan säga att kol är liksom optimalt att skapa bindningar till andra ämnen och bygga upp stora molekyler då. Och kol kan binda till andra kolatomer också, inte bara till andra typer av atom utan även till andra kolatomer. Och det kan bildas långa kolvätekedjor. De här kolvätekedjorna kan vara ogrenade, grenade och cykliska. Och kollar vi på bilden här nedanför så kan vi se att bindningen mellan två kolatomer kan vara antingen enkel, dubbel eller trippelbindning. Och det som är viktigt att komma ihåg är att kolatomer ingår alltid i fyra bindningar. Så att ni ser att från varje kolatom utgår fyra streck. Fyra streck, fyra streck. Och kollar vi på kolatomerna i den här föreningen så ser vi att varje kolatom från varje utgår fyra streck. Så att varje kolatom skapar alltid fyra bindningar. Då kommer de få ädelgasstruktur och antal elektronerna, valenselektronernas energi kommer sänkas maximalt då. Det är liksom syftet med att få ädelgasstruktur egentligen. Och finns det för få väten i föreningen, och då får de lösa det genom att skapa dubbel eller trippelbindningar mellan varandra istället. Det finns aldrig fria elektroner på kolatomer, utan de skapar alltid maximalt med bindningar, alltid fyra stycken bindningar. Så det är viktigt att komma ihåg. Sen när vi kommer in på hur man ritar till exempel kolväteföreningar eller andra organiska föreningar så är det en viktig regel att komma ihåg då. Här har vi olika kolväten. Jag har gjort en speciell film om just de här alkaner, alkener, alkyner och hur man ritar och hur man namnger dem. Jag tänkte nämna dem lite kort här och visa de här tabellerna. Alkaner har enbart enkelbindningar. Så att de har liksom fullt med väteatomer. Kolatomerna behöver inte skapa dubbel eller trippelbindningar mellan varandra utan de kan skapa fyra bindningar totalt sett ändå. Tack vare att det finns tillräckligt mycket väten då. Alkener däremot, minst en dubbelbindning. Det fattas det väten och då måste de lösa det med dubbelbindningar. För att få totalt fyra bindningar mellan kolatomerna. Eller så att varje kolatom totalt sett får fyra bindningar. Alkynen, de har minst en trippelbindning. Det fattas det ännu mer väten. Det krävs att kolatomerna får skapa minst en trippelbindning för att få minst fyra bindningar och ädelgasstruktur. Och här har ni namnen på dem då. Ni ser också likheter mellan namnen. Alkaner. Den enklaste alkanen heter metan. Alla alkaner slutar på an på slutet. Etan, propan och så vidare. Och ni ser att antal kolatomer ökar här då. Så att det här är alkaner från 1 till 10 kolatomer. Kollar på alkener så slutar de på en. Det visar att de innehåller dubbelbindning och alltså är en alken då. Så man lägger på en på slutet. Men annars är det samma namn. Förutom att meten finns inte när det gäller alkener. På grund av att det måste ju finnas en dubbelbindning mellan två kolatomer. Och meten skulle ju bara bestå av en kolatom. Då kan det inte finnas en dubbelbindning mellan två kolatomer. Så det funkar inte. Dubbelbindningar kan aldrig finnas mellan en kolatom och en väteatom. För väte får inte plats med så många elektroner. Så att när jag pratar om dubbelbindning och trippelbindning så är det alltid mellan kolatomerna. Men sen ser ni att namnet påminner väldigt mycket om alkanerna med att det är en på slutet. Och kommer till alkyner, samma sak, men yn på slutet.
Vilket visar att det är en alkyn då, och att det finns en trippelbindning. Minst en trippelbindning. Ja, vi kommer in på funktionella grupper. De är jätteviktigt och känna till och förstå. På bilden ser ni etanol med sin funktionella grupp då. Och definitionen av funktionella grupper är att det är atomgrupper eller atomer som på ett avgörande sätt påverkar föreningens egenskaper. Så att de sticker ut lite grann utifrån den, hur den övriga föreningen ser ut då. Och de påverkar liksom egenskaperna på ett avgörande sätt. Alkaner, alkener och alkyner, de innehåller bara kol och väten. De har liksom inga andra atomer som sitter där. Så att hos dem så pratar man om att enkel, dubbel och trippelbindningar. De fungerar som funktionella grupper hos de ämnena. De funktionella grupperna, de påverkar föreningens reaktivitet. De har betydelse hur den reagerar och hur reaktiv föreningen blir. Och på vilket sätt den reagerar i olika kemiska reaktioner. Tar vi till exempel alkaner, alkener och alkyner, så kommer alkener och alkyner vara mer reaktiva än alkaner. Och det har att göra med att de har dubbel- eller trippelbindning. För de kan ingå i kemiska reaktioner på ett helt annat sätt än alkaner. Alkaner är mer stabila och inte alls lika reaktiva. Och förutom reaktiviteten så har den funktionella gruppen också betydelse när det gäller till exempel egenskaper som kokpunkt och löslighet. Kollar vi på alkoholen här då, så har den en hydroxylgrupp, en OH-grupp, som funktionell grupp. Tack vare den här OH-gruppen så kan alkohol skapa vätebindningar och få därför höga kokpunkter och hög löslighet i vatten. Så att den här delen av den här alkoholen då, i det här fallet etanol då, kommer påverka hela föreningen så att den får specifika egenskaper. Den kommer kunna lösas i vatten eftersom vatten och den här OH-gruppen kan skapa vätebindningar mellan varandra. Och det här kommer också göra att den får en hög kokpunkt. För många etanolmolekyler kan lägga sig mot varandra och skapa vätebindningar mellan varandra. Så att det här är en viktig funktionell grupp då. Ja, nu har jag några sidor här som visar en översikt över olika organiska föreningar. Och jag kommer gå igenom några stycken föreningar här. Men sen rekommenderar jag att ni pausar, läser igenom själv. Jag tänker inte gå igenom varenda en för att ta det väldigt lång tid då. Och skriv ner det ni tycker är viktigt och så. Och då har jag gjort så här att första kolumnen här är ämnesklassen, alltså vilken typ av organisk förening det är. Sen har jag gjort en liten beskrivning i andra kolumnen. Sen har jag skrivit upp den funktionella gruppen som påverkar egenskapen och reaktiviteten. Och ibland finns det ett suffix eller prefix, alltså att man lägger till någonting på slutet av namnet eller ibland i början på namnet på den föreningen då, för att visa att det är just den föreningen. Och sen har jag exempel på en organisk förening som tillhör just den ämnesklassen och en bild som visar hur den ser ut då. Så kollar vi här på alkaner. Beskrivning, ja det är mättade kolväten. Där finns alltså fullt med väteatomer. Då kommer inga dubbelbindningar behövas mellan kolatomer. Funktionella gruppen, ja, det är ju faktiskt en enkelbindning. Det är det enda som liksom finns egentligen. Det finns inga andra atomer eller atomgrupper. Det finns bara kol och väte. Så att, ja, enkelbindning kan man kalla för en funktionell grupp. Och den har egentligen inget. Den påverkar på så vis att den gör att alkaner blir ganska stabil. Den reagerar inte särskilt lätt med andra ämnen och så vidare. Jämfört med alkener och alkyner då. Man lägger på AN på slutet. Här ser ni ett exempel då på en alkan, metan. Ett kol, totalt fyra bindningar, väten överallt, mättad med väten här. Ja, vi hoppar ner till alkyner. De är alltså omätta kolväten, minst en trippelbindning. Och funktionella gruppen är just trippelbindningen. Den här kommer göra att den blir betydligt mer reaktiv än till exempel alkaner som bara har en enkel bindning. Och då kanske ni undrar varför står det R där och R med sånt där tecken där. Ja, R
är i de flesta fall olika kolvätegrupper, vilket också kallas alkylgrupper. Så alltså, ja, det kan vara en kol som sitter där som binder två väten, eller det kan vara 10 kol som sitter där med massa väten bundna till sig. Det vet man inte. Det där tecknet där betyder att de här kolvätekedjorna inte behöver vara identiska eller lika långa, utan det kan skilja sig åt. Och i vissa undantagsfall så kan det vara andra atomgrupper eller atomer som sitter. Dock inte när det gäller alkaner, alken, alkyner, för de innehåller ju inte andra. Men jag använder de här R-beteckningarna på många olika organiska föreningar, va? Och i vissa fall, undantagsfall, så kan det vara andra atomgrupper som sitter där liksom så. Men det är bra att känna till. Här blir YN på slutet då. Och här är ett exempel då, etyn. Vi ser en kolatom där. Totalt 4 bindningar. Det finns väldigt få väten. Alltså den omätta saknar väte. För att få L-gasstruktur och sänka elektronens energi. Ja, då kommer den skapa en trippelbindning här mellan kolatomerna. Så att båda kolatomerna får 8 elektroner runt sig. Totalt 4 bindningar. Sen har vi halogenalkaner. Som innehåller en halogenatom. X står för att det kan vara vilken halogen som helst då. Vi har ringformade cykliska kolväten. Vi har arener. Och jag bläddrar vidare ganska snabbt här då. Ja, och gå hit då. Så ser ni fler organiska föreningar. Samma princip här. Om man kollar på estrar till exempel. Beskrivning, de har en esterbrygga som sitter mellan två kolvätekedjor. De bildas från reaktioner mellan en karboxylsyra och en alkohol. Så där kan man rita den funktionella gruppen hos estrar. Kallas för esterbrygga eller esterbindning. Och hur det ser ut i verkligheten, då är det nästan bättre att visa en sån här bild då. Så att här har ni liksom en kolvätekedja. Och själva det specifika här är den här gruppen av kol där som dubbelbinder ett syre och som enkelbinder ett syre. Och sen liksom har ni på båda sidor en kolvätekedja som kan vara lite olika lång. Därför man gör det där tecknet att de här behöver inte vara identiska. Och estrar, på slutet av namnet så lägger man till den här ändelsen-suffixet oat. Och här ser ni ett exempel då. Kol där, dubbelbinder syre, enkelbinder syre. Här har ni en kolvätekedja som består av två kolatomer och tillhörande väten. Och på den sidan har ni en kolvätekedja som består av en kolatom och tillhörande väten. Kolla gärna igenom här lite noggrannare på egen hand då, de här olika föreningarna. Det blir liksom en bra översikt här. Och sista bilden här då. Som visar lite aminer, amider, nitroföreningar, tioler, ketoner. Och lite kort här då, bara att nämna att det här är ju också organiska föreningar. Men variationen här är väldigt stor och beroende på uppbyggnad eller beroende på vilket ämne det gäller. Det finns ju. Och jag har ju som sagt gjort specifika filmer där jag väldigt noggrant går igenom uppbyggnaden och funktionen hos proteiner, kolhydrater, fett eller DNA då, så att jag lämnar det. Och tar inte med det så noggrant här då. Ja, lite användningsområden för några olika organiska föreningar. Fokus i den här serien är inte användningsområden och egenskaper så jättemycket då, men jag har tagit med lite grann här då. Och ja, det här kan du också läsa på egen hand då. Lite grann då. Men kolväten till exempel. Då tänker jag alkaner, alken, alkyner då. Används till bränslen. På olika sätt då. Det kan vara till gasol, bensin, fotogen, dieselolja, flygbränsle. Eten. Det är en alken som används till plasttillverkning. Etyn används när man svetsar. Som svetsgas då, för att den kan uppnå en väldigt hög temperatur. Alkohol har en rad olika användningsområden. Ja, ni kan läsa själv helt enkelt. Sista bilden här. Här tänkte jag visa lite användningsområden för olika alkaner. Det som är intressant här är att beroende på längden på alkanen så används det till lite olika saker. Metan till exempel består av en kolatom och det är i gasform och används som bränsle i till exempel kraftverk och värmeverk. När man pratar om naturgas så är det främst metan man menar då. Naturgas är en viktig energikälla på jorden, används i stor utsträckning då,
till olika saker som kräver energi då. Till exempel kraftverk och värmeverk, men även till viss del i fordon. Bussar och sånt kan gå på naturgas, till exempel. Etan, två kolatomer, används som råmaterial till plasttillverkning. Man kan använda etan för att göra om det till eten, och sen etenmolekyl kopplas ihop för att bilda polyeten som är viktigt då, som ingår i plast. Sen har vi gaserna propan och butan, ingår i gasol. Och gasol kan man använda till olika saker, grillen till exempel. Sen har vi lite längre kolväten som har 5-10 kolatomer, pentan, hexan, heptan, oktan och nanodekan. De är i flytande form och används i bensin framförallt då. Och sen tänker jag inte räkna upp alla namn här då, men det här är längre kolväten som har 10-22 kolatomer. Och de flesta är i flytande form, men de här längsta, de är faktiskt i fast form. Beroende på längden så kan man använda de här till fotogen, dieselolja, flygbränsle. Och beroende på hur man kombinerar ihop de här så får man olika liksom trögflytande, eller blandning blir liksom olika trögflytande. Beroende på längden på kolvätekedjorna och ja, andelen av de olika. Då. Och då använder man till olika typer av saker då, utifrån det. Så att när det handlar om alkaner och kolväten överlag, då, ju längre de är, desto bättre binder de till varandra. Desto fler så kallade van der Waals-bindningar kan de skapa. Desto mer trögflytande blir de, desto högre kokpunkter. Och så vidare. De här som har väldigt få kolatomer, och de binder väldigt dåligt till varandra, och därför kommer de vara i gasform då. Är ni intresserade av van der Waals-bindningar och så, så har jag gjort specifik film om just det. Sen kommer jag prata om i den här serien också om vad som påverkar kokpunkten. Så då har jag en specifik film i den här serien som handlar om just kokpunkter. Och där kommer jag också in på van der Waals-bindningar och vad det är som påverkar kokpunkten hos olika kolväten med mera. Så att kolla gärna på den filmen också. Mm. Det var första filmen i den här serien. Se gärna de andra filmerna också. Och gå gärna in på någon av mina två YouTube-kanaler. Där har jag liksom en rad filmer inom både kemi och inom medicin. Så kolla gärna på dem. Tack så mycket.